Vårt fantastiska sebum. Hur kommer det sig att vårt fantastiska sebum är nyckeln till en optimal hudhälsa? Det ska vi prata om nu. När vår kropp gick från att vara schimpans till att bli människa så behövde vi ha någon form av funktion som innebar att vi kunde överleva och vår hud kunde fungera utan hår. Det som då skapades under en lång tid av evolution var vårt sebum. Sebumet är en kombination av ämnen som vår hud och kropp skapar för att det ska fungera utan hår. Och länge har man ansett att sebumet finns till för att smörja huden. Det har varit den grundläggande idén och det som varit sanningen inom hudvårdsindustrin. Det finns dock en utmaning med den här tesen, med den här informationen. Och det är att om sebumet hade varit till för att smörja huden så hade det funnits så många andra olika sätt och ämnen som kroppen hade kunnat producera med mycket mindre energi för att uppnå samma funktion. Så sebumet måste ha en annan roll, sebumet måste ha en större roll, men för att förstå sebumet så måste vi först och främst gå igenom vad är sebum? Sebum är en kombination av oljor och ämnen som synkar tillsammans och skapar den här unika uppsättningen av ämne som vi kallar för sebum. Det är bland annat triglycerier, fria fettsyror, waxästrar, kolväten, en mix av olika ämnen. Det finns också ämnen i vårt sebum som till exempel sapienic acid som är helt unikt för oss människor. Sapienic acid får fått sitt namn efter oss, Homo sapiens. Och det här ämnet har enbart hittats i vår mänskliga kropp i hela djurriket. Det här ämnet är det mest aktiva och mest potenta och mest verksamma ämnet i vårt mänskliga sebum. Och det här ämnet har en funktion. Det är att döda patogener, de bakterier, virus, svampar som skapar hudinflammationer och samtidigt gynna den mikrobiella mångfalden som skapar en frisk hud. Det här kombinationen av ämnen, sebum, tar extremt mycket energi från vår kropp att producera. Närmare bestämt 7%. Så av allting du stoppar i dig, all näring du tar i dig, så kommer 7% gå åt till att skapa sebumet. Sebumet som jag nämnde är helt unikt för oss människor, finns ingen annanstans i något annat djur. Och det har utvecklats med vår kropp under 1,9 miljoner år av evolution. Så då är frågan, är det rimligt att sebumet vars enda funktion då skulle vara att smörja huden? Svaret är nej. Det man nyss upptäckte är att sebumet kan definieras som världens bästa prebiotika. Världens bästa sätt att hålla en god mikrobiell mångfald på och i huden och att motverka inflammationer. Sebumets främsta uppgift är att hålla huden frisk genom att hålla bakterierna, virusen, svamparna på och i huden friska. Och då kan man ställa sig frågan, för många hudvårdstillverkare och många inom hudvårdsbranschen förespråkar att sebumet ska man tvätta bort med en rengöring, med en peeling eller liknande för att sebum kan skapa fet hud. Men vad är oddsen att vår kropp under en lång period av evolution har skapat något som är helt unikt för oss människor som tar upp en extremt stor 7% av vår totala energiåtgång bara för att vi 1,9 miljoner år senare ska skrubba bort det och sen försöka ersätta de oljorna vi skrubbar bort med andra ämnen som vi hittar i moisturizers, i serum, i ögonkrämer etc. Den sannolikheten att det skulle vara syftet är 0%. Jag nämner det igen. Vår hud, vår kropp har evolutionärt sett utvecklats till någonting fantastiskt. Vårt sebum är någonting otroligt.
Vi går inte att slå 2 miljoner år av evolution. Vi måste jobba med huden. Vi måste gynna sebumet. Vi måste ta hand om sapienic acid. Vi kan inte rengöra och pila bort det på daglig basis. Det kommer leda, och det leder idag, till en sämre hudhälsa med mer inflammationer och mer känslig hud. Så, vad kan du göra idag för att gynna ditt sebum och din mikrobiella mångfald? Du kan först och främst ta vara på och inte skrubba av det med en stark rengöring eller en peeling. Vi måste förändra sättet om vi ser hur vi ser på huden och i hudvård, och det måste ske nu. Tack för att du lyssnade på mig idag. Hej då!